Där behöver du ska in. Det är först. Du kan inte komma från hans nu, va? Låt dem. Nej, då ska du väl lägga den där. Ja, där ska jag lägga den. Och sen så kör vi en lapisskött. Då får de flyga. Ja. Risken finns. Nu ska vi se, vad är det här ute med den? Det här är det här uppe, vad finns det där? Bakom dig, innan du försvinner. Ja, det var bara in. Yes, det är väl då. They say great science is built on the shoulders of giants. Down here, at Amateur we do all our science from scratch. No handholding. Nu ska vi se. Ja, det kan inte göra så mycket. Ska vi se om vi får fortsätta med det där hjälpsamma nu. Du ser alla nu, är det sant? Ja. All right, let's get started. The first test involves something the lab boys call repulsion gel. You're not part of the control group, by the way. You get the gel. Last poor son of a gun got blue paint. All joking aside, that did happen. Broke every bone in his legs. Tragic, but informative. Or so I'm told. Ja, men får gå in då. Ja, det är lika bra. Okej. Jag tror inte det. Thank you.
vi får en sån här, allting på level 7 sen. Det är bara som sista banan på bordet. The lab boys just informed me that I should not have mentioned the control room. They're telling me I ought to stop making these pre-recorded messages. That gave me an idea. Make more pre-recorded messages. I pay the bills here, I can talk about the control group all damn day. Next page, same version of that. Nej, men där kommer jag ifrån. Ja, sorry. För denna gång. För denna gång. Så blir kameran här. Kan bli kallad som mig. Det du ska hitta är. Det ska finnas fler prison cells. Om det. Du har tagit tre stycken för att flytta spara grejer. Jag tror att det ska tre till. Det är därför det är, det är så du är skitresten. Så det kan inte vara. Men det, jag kan inte ihåg vad fan det var för något. Men jag har inte ihåg det. Nu ska vi se. For this next test we put nanoparticles in the gel. In layman's terms, that's a billion little gizmos that are going to travel into your bloodstream and pump experimental genes and RNA molecules and so forth into your tumors. Well, don't worry. If you sat on a folding chair in the lobby and weren't wearing lead other pants, we took care of that too. Sen är vi klara lite mer på den här bara.
So kind of want stop. It could stop. It can stop. Good luck. Good luck. Very difficult to do. Almost complete. All these science spheres are made of asbestos, by the way. Keeps out the rats. Let us know if you feel a shortness of breath, a persistent dry cough, or your heart stopping. Because that's not part of the test. That's asbestos. Good news is the lab boys say the symptoms of asbestos poisoning show a median latency of 44.6 years. So if you're 30 or older, you're laughing. Worst case scenario, you miss out on a few rounds of canasta. Plus, you forwarded the cause of science by 3 centuries. I punch those numbers into my calculator, it makes a happy face. Thank you.
Men alltså, bäst att spela här inne först. Alltid. Kanske man hoppar på flygplan inne. Och sen blir det uppe på den där. Och titta, det var så snabbt. Kan man lite uttäck. Testa att hålla uppe. Se hur det känns. Sen så tror jag att det kommer hoppa ner. Alltså du gör en portal på den där. Nej, vad gör du? Du gör en portal på den som flyger i världen. Den där, som du har nu. Mm. Och så gör du en i marken och hoppar på den. Okej, okay, så du menar att jag lägger en gul här? Ja, så hoppar du på den och så hoppar du vidare automatiskt. Yay. Så då kommer den bara. Great. Anyway, don't stress yourself thinking about it. I'm serious. So visualizing the scenario while under stress actually triggers the reaction. So tar vi en så fort den har sparat glas, så sparar du. Time! Into the past. Det får man det som flyger.